Från Kaders till Rimon Peres och vidare till Kehelata vid Petra. Efter dessa omskakande händelser i Kaders, där närmare 20 000 personer dött, började Herrens utdömda straff på 40 år i vildmarken att träda i kraft. Det skulle bli många mer upplevelser för Israels folk, där alla över 20 år som utvandrat från Egypten och nu hade tillbringat närmare 3 år i vildmarken skulle bli begravda där enligt Herrens befallning. Det var alla medvetna om, och det var nog inte direkt något att glädja sig över. Men Joshua, Caleb och den yngre generationen som så småningom skulle nå löfteslandet hade en annan inställning. De visste att Herren aldrig sviker sina löften. Nästa lägerplats blev Rimon Peres, som ligger i Paransöknen i Aravadalen, en dalgång som troligtvis en gång i tiden varit en flod eller vattenförbindelse mellan Döda havet och Röda havet. Ja, den visste naturligtvis var alla vattenkällor var belägna och guidade Israels folk med moln och eldstoden till exakt rätta platser. Borde det inte en underbar vägvisare att ha nu i den sista tiden? Kanske Herren har en och annan överraskning för oss på vägen. Sedan vidare till Libna och Rissa för att sedan återvända till Kehelata vid Petra. Aravadalen. Araba, eller på hebreiska Ha-Araba, ett öde och torrt område, är beläget söder om Döda havsbassängen, som utgör en del av gränsen mellan Israel i väster och Jordanien i öster. Dess gamla betydelse, som användes fram till början av 1900-talet, täckte nästan hela längden av det som idag kallas Jordan Rift Valley, som utgör en nord-sydlig dalsänka mellan den södra änden av Galileiska sjön och norra spetsen av Akabaviken vid Eilat. Det inkluderar Jordandalen mellan Galileiska sjön och Röda havet och det som idag kallas Aravadalen. Nahal Barak i Israels södra distrikt är en del av ett system av strömmar som dränerar Aravaöknen. Aravadalen är 166 kilometer lång från Akabaviken till södra stranden av Döda havet. Topografiskt är regionen uppdelad i 3 sektioner. Från Akababukten och norrut stiger dalen gradvis på en sträcka av 77 kilometer och når en höjd av 230 meter över havet, vilket utgör höjdskillnaden mellan Döda havet och Röda havet. Från den här toppen sluttar landet försiktigt norrut över den närmaste 74 kilometerna till en punkt 15 kilometer söder om Döda havet. I den sista sektionen faller Aravadalen brant mot Döda havet, vilket ligger 417 meter under havsnivån. Aravadalen är en scenisk vy med färgglada klippor och mäktiga berg. Södra Aravadalen är varm och torr och praktiskt taget utan regn. Det finns många arter av flora och fauna i Aravadalen. I synnerhet karusellen, karakall, finns i dalens savannområden. I bibliska tider var Arava ett centrum för kopparproduktion. Kung Salomo tros ha haft gruvor här. Aravan, särskilt dess östra del, var en del av edomiternas rike. Senare blev östra Arava domänen för nabateerna som byggde Petra. Israel-Jordaniens fredsfördrag undertecknades i Arava den 26 oktober 1994. Jordaniens och Israels regeringar främjar utvecklingen av regionen. Det finns en plan att ta havsvatten från Röda havet till Döda havet genom en kanal, Red Dead Sea Canal, som följer längs Arava. Detta projekt är långsiktigt, var en gång i fråga om tvist mellan Jordanien och Israel. Men det blev nyligen överens om att projektet ska byggas på Jordaniens sida. År 2004 hade Jordaniens administrativa distrikt Wadi Araba en befolkning på 6 775 personer. 5 stora stammar
som består av 8 bosättningar på jordanska sidan. De viktigaste ekonomiska aktiviteterna för dessa arabiska invånare kretsar kring fårskötsel, jordbruk och hantverk. Dimnadalens park är anmärkningsvärd för sina förhistoriska bergssniderier, några av de äldsta koppargruvorna i världen och en klippa som kallas King Solomons pelare. På den jordanska sidan ligger den berömda Wadi Rum som är känd bland annat för bergsklättare, vandrare, kampare och friluftsfolk. Också i Jordanien är kopparbrytningsområdet Wadi Feinan, inklusive platsen för Kirbat en-Nahas, som motsvarar den från Timnadalen i väst, välbesökta platser. Raymond Perez, granatäpplen. Vi bröt upp från Ritma och slog läger i Raymond Perez. Granatäpplen var en av de 7 frukter som man kunde hitta i det förlovade landet, står i 5 Moseboken 8:8. Profeten Joel förespådde granatäpplens upptorkning tillsammans med flera andra frukter och glädje för människors söner, Joel 1:12. Men Haggai förutsåg återställandet av granatäpplen, Haggai 2:19. Granatäpplen har också en ganska dominerande ställning i Höga visan. Sångens brudgum kallar bruden en sluten trädgård, Höga visan 4:12. Vilket förmodligen också betyder att hon är en ung kvinna, en jungfru, som ännu inte haft någon man och därmed inte varit gift. Hennes potentiella avkomma liknar han vid en fruktträdgård av granatäpplen, vars mognad de båda ivrigt väntar på. 4:13, 6:11, 7:12 och 8:2. Han jämför sina tempel bakom hennes slöja till halvor av ett granatäpple i 4:3 och 6:7, vilket förmodligen också indikerar hennes något intellektuella omogenhet. Ordet Rimon för granatäpple används i Bibeln som liknelse och symboliska tecken. Det enda möjliga undantaget, som sålunda föreslår att det inte är så, finns i Första Samuels boken 14:2, där kung Saul sitter under granatäppelträdet i Gibea efter det Samuel hade informerat honom om att hans dumma pseudolegalism hade kostat honom riket. Första Samuels boken 13:13-14. Jämför också med Natanael sittande under fikonträdet, Johannes 1:48. Eller Debora sittande under palmträdet. I modern judendom spelar granatäpplen fortfarande en viktig roll. Människor äter det under firandet av Rosh Hashana, det judiska nyåret, och idag är övre delen av torarullar oftast brydda med granatäpplen. 1900-talets rabbiner Chatham Sofer och Malbin tolkade entusiastiskt Berakot 57a som förklarar Höga visan 4:3 och konstaterar att även ett tomt huvud är lika fullt av gudomlig lagstadga som granatäpple är av frön. En uppfattning som också förekommer i Jeremia 31:3, Romarbrevet 2:15 och Hebreerbrevet 10:6. Och förklarar att ett granatäpple har 613 frön, lika många som det finns 613 kommandon i den hebreiska bibeln. Moderna rabbiner avvisar denna slutsats, men legenden lever vidare, speciellt i tomma huvuden. Det illustrerar likväl vad granatäpplen står för. Mental mognad och den skönhet och ansvar som följer med det. För den troende idag, Raymond Perez var Israels 15:e läger. Denna lägerplats var också Israels första i sin resa från Kanaans gränser tillbaka in i vildmarken. Raymond Perez betyder spridning av granatäppelträd och löftesbrytande. Det betyder också svårigheter på grund av självupphöjning eller stolthet. I Raymond Perez avvisade Israels barn Moses som ledare, Toran och Herrens myndighet.
Samma uppror förekommer även bland kristna idag, både nationellt och lokalt. Många söker en ny ledare som vill göra sig av med Toran. I slutändan kommer många sträva efter att erövra Kanaan utan Herrens eviga och oföränderliga ord, precis som det forna Israel försökte göra. När vi gör uppror mot Herrens auktoritet och tuktan förkastar vi också processen att bli gjorda till det Guds söner som vi är avsedda att bli. Det bröt upp från Rimon Peres och slog läger i Libna. Det tog vägen från Kadesh förbi Rimon Peres och längre ner mot Röda havet. Det hade nu kommit till Aravadalen och rörde sig ner mot Röda havet. Denna gamla karavanväg gick från Medelhavet och vidare ner till Eilat med en avsiktsväg mot Petra som var en av de kända karavanvägarna för kryddor. De slog läger och stannade i Libna, någonstans på vägen mellan Rimon Peres och Rissa. Det kan också ha varit den plats som nämns i femte Moseboken 1:1, Laban. Libna betyder vithet, transparens, vilket troligtvis kommer från den vita sten som bergen i området bestod av. Så lägerplatsen blev associerad med vitt. Inte heller behöver vi glömma att det behövde mycket utrymme och mycket vatten. På denna plats fanns bonadera. Kanske stannade folket här eller längre ner på vägen eller mot en av sidorna där det fanns gott om plats för lägret. Man beräknar att platsen är cirka 9 kvadratkilometer. För det troende idag. Libna, även kallat Laban, var Israels 16:e läger sedan de lämnat Egypten. Namnet betyder vitnad och renad. Men det betyder också att bygga gränser av tegel. I Libna blev Israels folk delade. En delning mellan det som ödmjukade sig och var lydiga till Herren och det som genom högmod gjorde uppror emot honom. Om vi avvisar Herrens ödmjukhet kommer den process som kunnat gjort oss rena och vita bara att urskulda våra förhärdade hjärtan. Det som var ödmjuka och trogna mot Herren vände så småningom till Kanaan tillsammans med den knorrande hopen. Men det led hela tiden av det upproriska sällskapet. Himlen bedömer alltid människor kollektivt från den kropp de är anslutna till. Det är därför som Herren varnar oss att välja våra makar, vänner och umgängeskrets noggrant. Vi får inte vara en del av Babylon, för då kommer vi också att delta i hennes synder och få lida av hennes plågor. Att bryta mot sabbatsbudet karakteriseras ofta av ett hjärta som är fullt av stolthet. Ju längre upproret kvarstår, desto mindre kan vi uppskatta vad himlen finner viktigt. Det bröt upp från Libna och slog läger i Rissa. Ett område i Aravadalen som bebots av både Abraham och hans avkomlingar under lång tid. Det var i huvudsak ett ökenlandskap, men gav ändå bete åt deras boskap under vissa tider av året. Tillgången till vatten var en nödvändighet och boskapsherrarna fick kräva egna brunnar för att kunna försörja sig själva och sina djur. De brunnar som hebreerna grävt var hatade objekt för landets övriga invånare på grund av att Herren lät dem lyckas i det mesta de företog sig, till skillnad från de hedniska stammar som bodde i området. När Israels folk kom till Rissa så möttes de av många tilltäppta källor. Men Herren gav dem istället vatten genom dank som ett komplement till de källor som fortfarande gav vatten. För den troende idag. Rissa var Israels 17:e lägerplats. Namnet betyder sinande källa och nedstigande dank. Det var här som Israels barn stötte på Abrahams brunnar, igentäppta av lokala fientliga stammar i sitt motstånd mot Herrens smorde. Abraham och hans efterkommande var kända för att markera sin passage genom landet med brunnar och altaren till Herrens ära. I brunnarna och altaren som han lämnat efter sig erbjöd Abraham folket
liv, både fysiskt och andligt. Hedningarna som täpper igen Abrahams brunnar för att kväva budskapet om frälsning, förnyelse och sanning avvisas även av många idag. Istället söker de sig till världens förorenade brunnar som inte kan ge långsiktig fred, sant välstånd eller evig glädje. Liksom forna Israel i Rissa måste Herrens trofasta i den sista tiden gräva upp de livgivande brunnarna som getts av våra andliga förfäder. Samma livgivande vatten som välsignat Abraham på hans tid erbjuds oss än idag. De bröt upp från Rissa och slog läger i Kehelata. Namnet kan innebära en plats där det samlar antimon. Antimon är det grundämne med symbolen SB, atom nummer 51. Det finns i naturen som antimonsulfid, vanligen kallat stibnit. Vanligtvis används det i legeringar. Judiska och arabiska biblar tror att betydelsen är antimonipulver som var känt i det gamla Egypten där det användes som ögonkosmetik. Om namnet är associerat med detta pulver indikerar det att platsen ligger nära ett berg. Varför platsen har fått detta namn nämns inte i Bibeln. Det kan dock indikera att det fanns en utvinning i området eller hade varit. En antik källa som ligger i detta område kallas Mosekälla. På grund av detta är den nu inmurad inne i ett hus för turister. Staden som ligger i närheten av Petra kallas Wadi Musa, uppkallad efter denna dal. Petra byggdes av nabateerna som kom hit flera hundra år efter Mose. Det är dock troligt att israeliterna på deras vandringar var i eller i närheten av Petra. Det är möjligt att den bibliska Kehelata kan vara Kabata eller Lebel Kabata som ligger in till staden som idag kallas Petra. Vattnet som finns i detta område kallas idag Mosekälla. Dalen där staden Petra finns idag kallas Mosedal. Berget Gahabata ligger bredvid källan som bär Mose namn. För den troende idag. Kehelata var Israels 18:e läger. Detta namn betyder platsen för den intensiva eller oförskämda församlingen. 18 är numret som representerar uppror och andlig slöri som manifesterades på denna plats. Vid Kehelata gjorde Kora, Datan och Abiram uppror, ett uppror mot Mose ledarskap. Detta började med kritik och kulminerade i upprorsmakarnas död plus en plåga för deras sympatisörer. I fjärde Mosebok 16 nämns denna händelse tidigare vid Kaders. Men kronologin har inte alltid avgörande betydelse. Israels erfarenhet vid Kehelata är en skuggbild av Satans synagoga och deras ultimata angrepp mot det heliga. Liksom Kora kommer ledarna för Satans synagoga att avvisa Mose ledning, Toran, och försöka leda folket på sin egen väg till utopia i egen pseudoreligion. Moses skrifter som kallas Toran består av Herrens lag som hans instruktioner för ett heligt liv. Det är linsen genom vilken hela skriften ska urskiljas och inramas. Andliga kehatiter i de sista dagarna kommer att avvisa Moses ledning genom att förkasta Torans giltighet. De kommer att tro att det är de högsta sanna tjänarna. Men genom att avvisa Moses, Herrens utnämnda ledare som leder Israel till gränsen till det förlovade landet, kommer det att avvisas och dömas av Herren. Från Kehelata, Petra, till berget Shefer och vidare söderut i Aravadalen. Efter händelserna i Kehelata, Petra vandrade Israel cirka två dagar ner till berget Shefer.
Detta namn får en speciell betydelse eftersom det kopplas ihop med shofar, det instrument som används i Israel och världen över, bland annat vid Rosh Hashanah, även nämnt Yom Teruah. Det är en 2 dagar lång högtid, den första dagen i hebreiska månaden Tishri, då shofaren blåses vid bestämda tider. Den infaller i den 7:e månaden i Guds kalender, vilket motsvarar mitten av september i vår almanacka. Därefter drog jag vidare till Harada, där det drabbades av rädsla, möjligen i samband med vulkanisk aktivitet i detta område. I Makelot upplevde det ett samförstånd, men samtidigt också ett tilltagande elände. Tahat, vilket betyder lågland, blev tyvärr en fortsättning på en blandning av rädsla och skräck. Tera har fått sitt namn efter Abrahams måndyrkande far, Tera. I Mitka fick Israel en välförtjänt vila och i Hasmona hade man anpassat sig till ökenlivet. Bene Jakan och Moserot bjöd på både tuktan och instruktioner och Hor Haggid Gad gav kunskap om nålsögat. Jotbata lärde det sig mer om enhet och godhet. Och slutligen i Abrona som betyder passage, övergång till islamska Edom som vi enligt Herren bör undvika. Det bröt upp från Kehelata och slog läger vid berget Sefer. Platsen ligger 89 km sydväst från berget Hor. Namnet betyder klart, rättvist, vackert och behagligt. Det är det ord som shofar kommer ifrån. Berget är också känt som Shofarberget. Som vi tidigare nämnt så gav ledarna i forna Israel namn på sina lägerplatser baserade på vad som hände just där. Vi behöver därför känna till betydelsen av namnet shofar. Det var ett trumpetliknande instrument gjort av bokhorn eller antilophorn och hade ett dubbelt syfte. Dels att kalla samman folket för tillbedjan, men också för strid. De olika shofarstötarna hade speciella betydelser. Det kunde signalera fred och glädje, men också alarm och varning. Varje shofarljud proklamerade ett speciellt budskap. Ljuden hade betydelse av närvarandet på den 19:e lägerplatsen. På berget Sefer varnades Israels barn att fullständigt ångra sig från uppror i Kehelata. Det kallades också till ett förnyat förbund med Herren där det skulle finna långvarig fred. Sefer, det vackra berget, kallas också det ljusa berget. Eftersom ljus betecknar eld i skriften så förklaras i nästa avsnitt. Antyder denna hänvisning till det ljusa berget att det kan ha varit vulkanaktivitet medan Israel reste i detta område. Moderna geologer har funnit många inaktiva vulkaner i hela denna region. För den troende idag, berget Sefer var Israels 19:e läger. Detta namn betyder ljus eller vackert berg. Shofar är roten för ordet shofar, en bokhornstrumpet. Således är berget Sefer också berget Shofar. Shofarens toner som blåses på trumpetfästen betecknade ånger över synden, en kallelse till strid på Herrens sida och löfte om att hans nåd är tillräcklig. Detta budskap är hjärtat i lektionen. Herren vill att hans trofasta i den sista tiden ska vinna sin andliga erfarenhet av berget Sefer. 19 är det tal som betyder tro i hebreisk gematri. Tro kommer genom att höra, eller mer specifikt, shama. Det hebreiska ordet för höra inkluderar att lyssna med ett mottagligt hjärta, höra med förståelse, lyda det som hörs och förkunna det för andra. Vid det andliga berget Sefer lär vi oss att Herren vill att hans folk ska shama den himmelska shofarens budskap. Oavsett om det är högt eller lågt är hans syfte att få vår uppmärksamhet och att vi ödmjukar våra hjärtan inför honom.
För samma måste vi vara angelägna att få höra Herrens röst. Liksom fårens öron som alltid lyssnar på herdens anrop måste vi lyssna på hans kallelse. Istället för att fokusera på det välsignelse som vi kommer att vinna eller någon annan självisk motivation ska vi ha våra öron och vår inställning till Jesus av kärlek. Bibeln lär oss att först söka Guds rike och hans rättfärdighet. Den som väljer sonen får allt. De bröt upp från berget Sefer och slog läger i Harada. Nu hade de vandrat ner från bergen och kommit till Aravadalen. Terror är mer än kalla handen och förskräckelse. Det inkluderar skräck, panik och hjärtskärande rädsla som förvandlar blodet till is. Mose kallade det 20:e lägret Harada, vilket betyder rädsla eller terror. Men det finns ingen biblisk redogörelse för att det utsattes för terror eller att en katastrof drabbade dem som orsakade massdöd på denna plats. Vissa bibliskt kunniga har föreslagit att terror kan orsakas av vulkanutbrott under Israels vistelse på berget Sefer och fick dem att rusa från denna region. Hela detta område var en del av ett stort basaltiskt vulkanfält i nordvästra Saudiarabien, nära den jordanska gränsen. Det täcker ett område på 15 200 kvadratkilometer. Harada ligger i den södra delen av det massiva vulkanfältet Harad Ash-Shamma som sträcker sig från Syrien till Arabien. Bilden visar en vy över några av vulkanerna som finns i denna region. De var aktiva så sent som på 1850-talet. Det faktum att den här regionen innehåller vulkaner plus det här lägrets skrämmande namn kan stödja påståendet att Israel stött på vulkanutbrott någonstans i denna region. Vi kan anta att något skrämmande kunde ha hänt här, eftersom lägret kallades Harada. Medan anledningen till det här lägrets namn är ett mysterium, är dess betydelse för upplevelsen av Herrens folk i de sista dagarna lättare att identifiera. Efter att ha följt shofarsignalen och varningen vid berget Sefer kan vi dra slutsatsen att en senare skräckupplevelse vid Harada kommer att relatera till uppenbarelsebokens trumpeter. Dessa kommer att skapa rädsla bland de flesta. För den troende idag. Harada var Israels 20:e läger. Namnet betyder skräck eller rädsla. Siffran 20 representerar gudomliga relationer i Guds hand och att finna befrielse och förlossning genom att tämja eller underkuva, likt en som har blivit böjd under andras vilja. Vid Harada kan Israels barn ha stött på en vulkan eller kanske just undkommit från en. Men orsaken till deras rädsla vet vi inte. Vad vi vet är att folket antingen upplevde helig rädsla och var panikslagna, beroende på huruvida de tillbad Herren eller ägnade sig åt avgudadyrkan. Israels erfarenhet vid Harada är en skuggbild av rädslan som kommer vid basunklangen i den sista tiden. Vid denna lägerupplevelse påminns vi om att vi ska frukta och ha en djup vördnad för Herren och endast för honom. Om vi är rädda för demoner, katastrofer eller människor är vi avgudadyrkare, för vi har visat att Herren inte är större än dessa i våra ögon. Den som fruktar någonting eller någon annan än Herren kommer att uppleva extrem rädsla under den sista tidens Harada. Men det som uppvisar en helig fruktan för Herren kommer att skyddas och tröstas av hans barmhärtighet.